Miekak ligger i norra Sverige, 50 km norr om polcirkeln och är hjärtat av de svenska fjällen. Det ligger i levande sameland och vi har endast 30 km till Sareks nationalpark. Miekak är också en av Europas sista vildmarker med fantastiska möjligheter till fiske, jakt och vildmarksupplevelser. Här har du möjlighet att njuta av ensamhet och frihet. Flugfisket i Miekakområdet är utan tvekan en av landets bästa. Området är känt även utanför landets gränser som en av de riktigt få vildmarkskamperna. Här har du fortfarande chansen att njuta av ensamhet och frihet. Men trots sin berömmelse behöver du inte trängas runt vattendragen. Området är som sagt vidsträckt med över 2100 hektar. Här finns tillfälle att prova alla fiskesätt och du har möjlighet att bo i endera lägret eller i någon av våra fjällstugor. Fiskeområdet i Miekak består av orörda fjällvatten med ett 20-tal sjöar och drygt en mil strömmande vatten. Välkommen till oss i Miekak.